Hej, idag ska jag göra en sminkning som jag ska ha då idag. Så jag vill bara börja. Japp, jag har bytt plats om ni undrar. Men ja, nu börjar vi med sminkningen. Så denna eyeliner från Isadora. Nummer 10 Black ska jag använda. Så här då ser den ut. Nummer 10 Black. Från Isadora. Sådär. Så jag satt upp såna här när jag gjorde min eyeliner. Som sagt, eller inte som sagt. Men ja, detta är andra gången jag gör min eyeliner själv. Så det tar ganska lång tid kan man säga. Så jag filmar inte det, men så här blev det. Och jag tyckte att den blev snyggast. Detta. Så ja, men nu ska vi fortsätta och då ska jag börja mina ögonfransar. Jag måste ha spegel. Jag hade den här Betty Boop-spegeln bara för att ha någon spegel. Och denna. Nej, men det här är zoom in. Här är det här zoom in, tror jag. Eller? Ja, jag vet inte. Nej, men jag får ju inte ha såna ögonfransar. Jag hoppar över den delen. Så, nu har jag börjat mina ögonfransar. Men nu ska jag ta den här mascaran. Och jag vet inte, som sagt, vart den... Eller inte som sagt. Alltså jag får säga som sagt. Ja, jag vet inte var den är från. Men den heter Volume Mascara Thousand Thickening Perfect Lashes. Ja, i alla fall så. Och den ser ut så här. Så ja, ska jag ta den. Och borsten. Whoop. Ja, ser ut sådär. Och denna är bara tillgänglig, eller vad man säger. För denna brukar inte jag använda. För ja, den jag brukar använda är hos mamma. Så ja. Så, nu är det klart. Så här blev det. Japp, och då ska jag ta den här. Det är ett läppstift från Viva La Diva. Viva La Diva. Och ja, det är nummer 55, Nude Pink. Ja, jag kan visa den lite närmare. Nummer 55 Nude Pink. Och den kommer från Viva La Diva. Ja. Och den ser ut så här. Alltså den ser typ mörkröd ut för er. Men den är så här... Typ, eller nej, den ser den ut färre ut som den är i kameran. Men lite rosare. Eller mer rosa. Så, ja. Den. Och då tar jag den här på läpparna bara. Så. Och ja, min tröja ser ganska röd ut. Men den är rosa. Ja. Den är rosa. Jätterosa. Men den ser röd ut. Bara så ni vet. Och jag har den här Betty Boop-spegeln till min hjälp. Sidolitar. Sådär. Så här blev det.
Och man ser inte så mycket skillnad, men alltså i verkligheten ser man mycket, mycket mer skillnad. Mina systrar. Ja, men i verkligheten ser man mycket, mycket mer skillnad. Och ja. Så ja. Hoppas ni gillade. Där är mitt knä. Ja. Hoppas ni gillade denna sminkningen. Eller vad man säger. Ja, det är smink. Så här. Ja. Bye bye.